Vad fan, det räknar ju ingenstans. Hej! Vi är Casanova så vi ska tävla i Mello 2023 med Så kommer känslorna tillbaka. Dansbandet kommer till Melodifestivalen. Vårt bidrag är precis som Casanovas är på scenen när vi spelar ut på dans. Det är fart och det är fläkt och det är ett jäkla röj. Resan fram till Mello 2023 började för många herrans år sedan när Jimpa här startade bandet 1989. Då var Viktor minus 11 år. Sedan har vi åkt land och rike runt, fått göra lite olika tv-program och radioprogram. Och nu är vi redo för Mello 2023. Vi drar mot scenen! Läs igen. Avsluta med något härligt. Nej!